vänner! Jag ska tända våra ljus. Hur mår ni? Bra? Hoppas jag. Hälsningar från Köping. Jag är här för att fira mässa och det är söndag morgon så jag är lite trött. Men jag vill säga några ord om ny SUK-tidning, eller ny gammal, eftersom jag var lite rädd och har förväntat lite för länge för att göra det här kort berättelse om tidning. Men Sanctus, första numret i år 2018, jättevärt att läsa, jättevärt att ta hem från kyrkan. Jag tror att i varje katolska kyrkan i Sverige ligger den i vapenhuset. Eftersom i det här numret ni kan hitta allt som är nödvändigt för det här året. Alltså, vi börjar med utförande, ny utförande, Vanessa National som har skrivit lite presentation om sig själv. Och sen man kan också hitta övriga styrelsemedlemmar, alla som hör till SUK-styrelse, så ni kan se, kolla vem gör vad och från vilket stad kommer de och vidare. Jättebra att läsa. Och sen Kristoffer som bor längst upp i vårt land, i Skellefteå, har skrivit jättefin text om det. Vad händer där i den norrländska delen i vårt land? Värt att läsa. Och självklart några bilder från SUK årsmöte. Även till och med jag har hittat mig med syster Basma och Pierre André. Så kanske du kan också hitta dig någonstans här. Ja. Och sen också några ord om Stockholm domkyrkan. Om ni vill veta lite mer om kyrkans historia också, när man byggde den. Och muggkaka från Mikro. Jättebra, jättevärt. Alltså det är jättegod. Himlen i munnen, det måste jag säga. Den som har hittat det här recept, respekt, respekt. Så mina vänner, ta det här tidning med sig hemåt när ni är i kyrkan. Bläddra, läsa och kanske om ni känner någon kall eller någon röst, skriv gärna någon text till oss. Eftersom vi behöver nya människor, vi behöver nya texter, så känner fria. Om ni vill, självklart. Så till slut, mina vänner, jag vill önska er trevlig sommar. Vädret är underbart, så det är bara att sola och bada och göra ingenting. De som kan. Jag kan inte, tyvärr. Någon måste jobba. Och den yngsta har alltid värst i familjen, så därför jag jobbar mest. Men strunta. Ja. Så mina vänner, må Gud välsigna er. Ha det så bra. Och hoppas jag att vi ska se oss, varandra i Vadstena. Först på Stiftsvallfärden och sen på Sudden, Sveriges ungdomsdagarna. Ha koll på det och kom gärna. Ha det så bra. Hej då. Nu ska släcka ljus bara.